Hi, hi again. Nu har vi en härlig kornfärsblandning här. Fantastiskt. Från receptboken jag fått. Naturligtvis använder vi Imsedal eller någonting annat destillerat vatten och inte kranvatten. Det blir i alla fall bättre. Eller hur? Och så i med tomat, den passerade ekologiska tomaten. Mm. Till detta blir det lite makaroner. Det var länge sedan. Faktiskt sugen på det. Det var spiskummin och det var chili. Det måste jag skölja med vanligt vatten. Det kan man väl göra. Ja, det kan man väl göra. Sen är det klart här. Det ska bara stå och puttra. Vi fick igång den. Här kan du frysa bilden om du tycker receptet verkar spännande. Och här bakas det. Nästa deg ska vila under en fuktig duk här. Vi fick igång hubben också. Det var väl kul. Det verkar precis som det var någon som lekte med oss. Eller hur, mamma? Det fungerar och så fungerar Ricky och så fungerar det. Du fick se lite tränings från Bilderberggruppen. Det var väl intressant. Tycker du inte det? Det var inte Mr. I, men det var en annan. Det är lite svårt för oss vanliga dödliga att förstå den här religionen som de har. Och hur genomgripande det systematiska transsexuella är i maktens korridorer. Jag tänker också på alla dessa människor som tror på politiken liksom. Lokala förmågor på Gotland och såna här människor som tror att det betyder någonting att man engagerar sig politiskt och försöker när det ändå blir samma hela tiden. Och ja, jag tänker på dem. De kan knappast vara transsexuella och tycka att det är en bra framtid. Ja, jag häller på lite mer av sånt här. De måste ju tycka att det är fruktansvärt med all lureri. Eller? Ska vi se. Sätta på lite lock här och så öser vi på. Sen får det här bara stå och puttra lite. Nu kommer de där, ja. Sen är det väl bara att och blanda och så får du stå och puttra det här. Den härliga korn. Färs. Vad ska vi kalla det för? Korn. Korn. Sen är det ju bara hur mycket man kryddar och så. Jag vill nog ha lite mer chili efterhand. Sen måste vi måste väl dansa lite också här. Måste ju ingå lite. Man måste ju liksom, man får inte förneka sig när man håller på, eller hur? Jätteviktigt att man inte förnekar sig. Grönsaksbuljongtärningen har vi glömt. Oj, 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 vad händer då om vi inte har den? När ska den i? Och måste man ha en sån? Det är okej. När ska grönsaksbuljongen i då? Det var inte till den här kanske. Det var kanske till den andra rätten. Det
en förpackning 500 krossade tomater, salt, kidneybönor, tomat och rödkossar. Det står inget om när den ska ner i. Mm. Vad underbart. Men då är ju bara stoppa ner den då. Vi använder ingen, menar du? Nej. Va? Nej, jag tycker inte. Vi skiter i den. Det får man bara cancer av. Vi kryddar med grönt. Var har du dem någonstans? Jag la dem där uppe. De ska ligga i kylen. Jag har hört så mycket om det där med buljong att det är konstigt. Va? Det står ju ingenstans var de ska. Det stod att det skulle vara med, men det framgick sen inte av receptet. Det är intressant. Vi glömde det. Har du lagt i lite salt? Nej. Ingen grönsaksbuljong och ingen salt. Hur ska det gå? Hur ska det gå? Det blir väl om man inte har grönsaks... Om man inte har det så blir det väl lite mer så här separerat. Jag skulle tro att grönsaksbuljongen gör att det flyter ihop lite. Eller? Frågan är, vad gör den? Liksom för kemin. Men det är ju smak. Och det är smak. Ja, men det är ju kryddor också, eller hur? Nej, jag tycker inte att ta det. Du skiter i den. Vi tar ett eget beslut. Ja, det var länge sedan jag åt varm mat. Hur du? Men om några minuter så är det klart. Jag tar och ställer in, eller på sig. Duka lite. Hej då!